Du lyssnar på Klart. Jag heter David Sjönholm, och idag handlar det om ett knep för att koppla bort jobbet när du är ledig. Men först den 1 oktober 2007 så publicerade jag det första avsnittet av min då nya podcast Klart. Och Det var några som lyssnade faktiskt. Och Idag drygt 12 år senare så är det väldigt många gånger fler som lyssnar till detta, det 500 avsnittet. Är det inte kul ändå? Tack för att du är en av dem. Jag vårdar ditt och andra lyssnares förtroende på det bästa sätt jag kan. Genom att i varje avsnitt dela med mig om något som jag tror att du och andra lyssnare kan ha nytta av. Om du vill hjälpa mig i mitt värv så är det bästa du kan göra att tipsa andra om den här podcasten. Och om min engelskspråkiga podcast som naturligtvis heter Dan. Och att boka mig för en föreläsning också, såklart. Återigen tack för dessa 500 avsnitt. Nästa vecka så kommer nummer 501. Men nu det här. Cal Newport är biträdande professor i datavetenskap för Georgetown-universitetet i Washington DC och också författare till Deep Work. En bok om vad vi kan göra för att få arbeta fokuserat och koncentrerat med viktiga uppgifter när vi vill. Bland många matnyttiga knep delar Newport i e boken med sig av vad han kallar sin shutdown ritual. Vilket är en metod som syftar till att hjälpa oss att koppla bort jobbet när vi är lediga efter arbetsdagens slut. Newport beskriver hur han i slutet av dagen går igenom varje oavslutad uppgift, varje ouppnått mål och ännu aktivt projekt och stämmer av att han antingen har en plan för när han ska slutföra dem eller att han har dem uppskrivna någonstans där han vet att han kommer att se dem i rätt tid i framtiden. I den stängningsrutin som jag har format för min egen del så väljer jag istället att bara gå igenom de eventuella uppgifter jag har kvar och de jag hade tänkt att göra under dagen. Eftersom jag har en veckorutin där jag går igenom alla mina projekt och kommande uppdrag så behöver jag inte göra det varje dag. Det räcker att jag för varje återstående uppgift från dagens lista tar ett nytt beslut om vad jag gör med den. Det kan vara att jag gör den nu direkt ändå, för jag vill verkligen få klart den innan jag stänger. Det kan också vara att jag flyttar förfallodatumet till ett nytt datum i framtiden, om datumet är ett som jag har satt själv snarare än lovat någon annan. Och Det kan vara att jag tar bort datumet från uppgiften helt i de situationer när jag i ett svagt ögonblick någon gång tänkt att ja, men det kan vara bra att jag gör den just idag. Men att det inte är så kritiskt att det sker i närtid när allt kommer till kritan. För det räcker att jag ser den igen när jag gör veckorutinen nästa gång. Syftet är för mig, som för Newport, att jag ska kunna avsluta dagen med en känsla av att ha ryggen fri. Dagens lista är tom. Det är inget annat jag borde göra innan jag slutar jobba för dagen. Cal Newport avslutar sin ritual med att högt säga “shut down complete” för att för sig själv befästa att jobbet är klart och att han kan vara ledig med gott samvete. Vad jag säger? Klart, såklart! Gör så här. Vill du också testa att ha en stängningsrutin vid dagens slut? Gör helt enkelt då så här. Tänk igenom vad du skulle behöva stämma av med dig själv för att känna att du har ryggen fri efter arbetets slut. Gör en checklista på det. Lägg in, sätt upp eller skriv ned checklistan för stängningsrutinen där du lätt kommer ihåg att den finns mot slutet av dagen, så att du kommer ihåg att du ska göra den. Om du har fasta arbetstider, lägg in en återkommande kalenderbokning med dig själv i slutet av dagen som representerar att du går igenom din stängningsrutin. Om du vill, skriv checklistan i bokningen eller lägg en länk till den där, så att du har den alldeles lättillgänglig. Testa sen att fullfölja rutinen veckan ut. Och nästa vecka, när du lyssnar på KLART igen, utvärdera vad rutinen gjorde för skillnad för dig. Bestäm om du fortsätter eller ej. För om du formar din stängningsrutin och fullföljer den i slutet av dagarna så kommer du, om du är som Cal Newport, jag och säkert många med oss, att lättare kunna släppa jobbet när du är ledig. Du vet tydligt vad du har kvar att göra och du vet när du planerar att göra det. Du har ryggen mer fri för du har fattat ett mervetet beslut om de uppgifter som återstår. Hur ser din stängningsrutin ut? Berätta för mig i ett mejl till david.stjernholm.com Som du säkert förstår samlar jag på alla knep som underlättar vårt arbete i jobbvardagen och jag är såklart nyfiken också på ditt. Förresten, har du läst min bok Förenkla på jobbet gör det krångliga lätt? Än. Om så, skriv till mig och berätta vad du förenklat och skriv det du läser i boken att du ska skriva i ärendraden, så skickar jag dig en present. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.